Hallå allihopa, det är jag, Vincent Allian. Välkommen till min video. Idag är vi i kontinenten Afrika. Och som ni ser har jag gjort en trainer. Okej, när den här saken har blivit klar, då kan jag ju sätta ut de mesta sakerna. När jag just tar mina saker framåt och en till framåt. Okej, när jag tar fram allt. Okej, då kan jag just sätta fram denna. Och sen sätta fram.
Okay, då behöver jag just leta efter dörren. Okej, då behöver jag just sätta stenar. När den där delen är klar. Den här delen är faktiskt väldigt stor. Då kan jag just okay, då kan jag ge okay, det blir bra.
Och sen kan jag ju sätta... Okej, då när jag tittar här så jag behöver ha växter. Thank you.
va. So, che no. Själva
put it up. And pick Clara in. Då väntar vi till de är klara. För att titta på en boll. Nu, titta på den här bollen. Den är fortfarande kvar. Jag undrar vilket den gör. Jag behöver den här mot skilpaddorna. Jag undrar om de är klara nu då. Det vi klar hänger inte till. Andra bollen. Och här är den här sakens hjärtare. Jag tyckte det var bra. Nu, jag tog in och tog ut. Tog in och tog ut. Tog in och tog ut. När tre är klart, då kan jag på riktigt sätta dem in. Men när jag har sättit upp den, då tycker jag att det blir bra. Det är nästan precis samma som Blåbärssköldpaddan gjort.
Okay. The toy I use the drone. Send her. Then I see a body. The boy I use. And she's not the comedy bra. Heller. Toby have you used for a sister used on her socking up. Some used some didn't have sent all used then I'll send all I use. Thank you.
just tortoise. Det är jättesvårt att se det i allt det gräset. Tänker jag tycker att det är okej. Och som ni får ni också pausa. Om du tittar väldigt, väldigt under detta skalet kan du se en annan sköldpadda där. En gång visste jag att det fanns en där sköldpadda där. Denna lever inte med någon. Och här är några av den skruten. De här sakerna som jag hade. Och de är upp till 4. Och de lever här på den här lilla ön. Och de lever i kontinenten Afrika. Och som ni såg innan hade jag just väldigt mycket med själva djuret bra. Och nu när ni kanske tittat lite med den, då kanske vi kan gå bort. På 1, 2, 3, ta bort! Den är väldigt nära den där kameran. Och det vi har gäspar och sånt. Det kan jag också. Hänger i himlen. Hej då allihopa. Tack att ni har tittat på denna video. Hej då.